Världens första vaccin mot malaria är här, ska rädda tiotusentals liv varje år framöver. Och ny gravidpolicy kan införas i Damallsvenskan och de får Nobels fredspris. Jajamensan, fredagskvällen är här och positiva nyheter. Och vi tar och börjar med att WHO alltså har godkänt världens första vaccin mot malaria. Och nu är förhoppningen att det här ska kunna rädda tiotusentals liv alltså varje år framöver. AP rapporterar att vaccinet i ett första skede ska ges till barn i Afrika. Sedan 2019 så har man testat vaccinet på 800 000 barn och då i Ghana, Kenya och Malawi. Världshälsoorganisationens generaldirektör säger att vaccinet är säkert och ger en signifikant minskning av dödsfall, allvarlig malaria och att man räknar med att det kommer att bli kostnadseffektivt. Varje år så dör över 400 000 av malaria, de flesta i Afrika, och 260 000 av offren är barn. Fotboll nu. För ett nytt kollektivavtal med en gravid- och föräldrapolicy kan klubbas igenom för Damallsvenskan i höst. Det här rapporterar Sveriges Radio. Det här är goda nyheter för de allsvenska spelarna, där många upplever det som svårt att skaffa barn med de arbetsvillkor de har som fotbollsspelare, där bland annat korta avtal ställer till det. Om det här blir verklighet så kan det också bli en konkurrensfördel gentemot andra ligor. Sif Atladottir som spelar i Kristianstad och som har drivit frågan säger till Sveriges Radio att hela ligan blir mer attraktiv och om man skriver längre kontrakt så blir detta också en viktig punkt. Från fotbollsplanen till rymden, för i veckan så har en skådespelare och regissör från Ryssland skickats upp till den internationella rymdstationen ISS, det rapporterar AP. Målet är att på 2 veckor spela in scener och på så sätt bli först i världen med att spela in en film i rymden. Runt 40 minuter av filmen är tänkt att spelas in på rymdstationen. Tidigare så har bildmaterial från rymden funnits med i både dokumentärer och kortare filmer, men detta är alltså första gången det görs en långfilm som spelas in på en rymdstation som är i omloppsbana. Så sent som förra året så meddelade Hollywood att en liknande filmproduktion är igång, men det är oklart när den blir av. Och idag så var det dags att presentera Nobels fredspris som i år går till journalisterna Maria Ressa från Filippinerna och Dmitrij Muratov från Ryssland. Båda får priset för att stått upp för yttrandefriheten. Ressa för att ha avslöjat maktmissbruk och våld i Filippinerna. Muratov för att i årtionden stått upp för yttrandefriheten i Ryssland genom att ha skapat den oberoende tidningen Novaya Gazeta. Tack så jättemycket för den här veckan. Ha en trevlig helg nu. Vi är tillbaka här i Bara Nyheter igen på måndag. Så vi ses då.